Så. Det här scenarioprovet som löper under 2 veckor som en hemtenta då. Det brukar man ha också på universitetet när man läser distanskurser. Syftar till att mäta av i stort sett alla kursmål här egentligen. Så det här scenarioprovet är väldigt bra för det blir liksom alla. Och nu ska jag gå igenom instruktionerna. Alltså, den här kursen innehåller de här sakerna som är innehåll. Ni ska förklara begrepp, teorier och modeller som förklarar hur individer och grupper fungerar i organisatoriska sammanhang samt hur ledarskap fungerar. Det upplever jag åtminstone att vi har gått igenom. Olika begrepp på olika ledare, olika begrepp på olika typer av grupper, små grupper, större grupper. Olika begrepp för ansvarsfördelning, integrering, differentiering, vad pratar om rolltagande, vad pratar om alltså psykologi och medvetna, vad pratar om karisma, vad pratar om många olika ord, alltså begrepp. Och vad pratar om olika teorier också. Varför saker förhåller sig på ett visst sätt. Varför den optimala gruppstorleken är mellan 3 till 6 personer och så vidare. Så jag upplever åtminstone från min sida att vi har behandlat det här första kursmålet. Kom ihåg, den här kursen löper ju under ett helt år. Nu mäter ni av första provet som hemtenta nu. Ni får ju chans att göra det här 2-3 gånger till på olika sätt. Det är därför som jag lovade nu på kursplaneringen så baka ihop det mesta så att ni kan få flera chanser på er att visa kunskaper igen då. Och att utvecklas, att aldrig vara låst liksom i vad ni ska visa för kunskaper. Vi har pratat om hur grupper kommer till stånd, alltså, och processer inom en grupp. Kommer ni ihåg det här experimentet med elchockerna och sådär? Hur människor följer en ledare och inte. Vi har pratat i viss mån också om hur en grupp utvecklas från identitetsfas, lära känna fas, behaglighetsfas. Vi har ju kopplat mycket till den situationen är mest bekväm med, alltså en klassrumssituation. För det ser ni hela tiden hur sånt organiseras. Så vi har ju pratat om hur grupper utvecklas. Alltså hur man får en framgångsrik grupp. Och hur man får en harmonisk grupp. Igår var vi inne också lite grann på konflikter. Vi har inte än faktiskt fördjupat oss så mycket i hur man hanterar konflikter direkt. Men vi har pratat om alltså, när konflikter kan uppstå. Och hur man kanske skulle hantera. Men vi har inte tittat på instrument. Det kan ni skriva med om ni vill. Liksom. Hur tycker ni på bästa sätt man hanterar konflikter? Vi har pratat om kommunikation. Vi har pratat om samverkan och motivation. Hur man organiserar. Hur skapar man motivation hos människor? Belöningssystem. Bestraffningssystem. Hur samarbetar man och hur kommunicerar man? Hur gör man bra möten? Det har vi pratat om. Vi har pratat om ledarskap väldigt mycket. Vi har pratat om ledarroller. Alltså en ledare behöver följare och vilka ambassadörer. Några som pratar för en sak då. Annars är det svårt att övertyga andra. Personlig ledarutveckling, hur man tar tillvara egna och andras resurser har vi pratat mycket om. Det här med att försöka skippa sina fördomar och se människor för vad de är och den kompetens man har och de möjligheterna man har och sätta rätt person på rätt plats då. Vi har pratat om olika organisationsformer och där har vi utgått mycket då från den övergripande analysen från Mintzbergs organisationsstruktur. Vi pratar om det här med en strategisk nivå, en operativ nivå, en teknisk struktur och en stödfunktionsstruktur. Om ni inte kommer ihåg den så finns hela den genomgången och PDFen kommer att finnas på Skolsoft, men YouTube finns hela den genomgången då. Så vad vi pratar om, alltså hur man organiserar. Vi har även pratat om det här med lite grann funktionsorganisation. Vi har pratat om divisions- och matrisorganisation. Och vi har ju pratat om det med Taylor och löpande band, Delton Mayo och det här med uppskattning. Alltså olika sätt att organisera en verksamhet. Det ni förhoppningsvis har lärt er att det finns inte ett enda optimalt sätt att organisera en verksamhet. Det finns massor av olika sätt beroende på vad det är för verksamhet man har. Det beror alldeles på vad målet är. Vi har pratat om det, visioner och mål. Vi har pratat om kulturer i viss mån. Alltså vad man tar för givet på en organisation och så vidare. Alltså normer, värderingar. Hur man behandlar andra i en organisation. Och hur det påverkar då, vilka förväntningar man ställer på ledarskap, medarbetare och resultat.
Där har vi lyft fram olika företag. Vi har ju tittat på Google och Apple och sånt där. Vad förväntningar leder till. Och ja, men kultur är ju hur, vad man tar för givet. Liksom. Vad man tycker är rätt och inte. Och hur man gör. Igår pratade vi om genus. Och det har ni också nu då. Lite grann. Om ledarskap kopplat ur ett genusperspektiv. Ni ser att det finns med här som ett av kursmålen. Ledarskap och organisationer ur ett etiskt och historiskt perspektiv. Och frågan om demokrati och genus då. Vi har ju inte tittat så mycket historik. Ja, det har vi gjort då när vi tittar på löpande band och Henry Ford och Elton Mayo och de här bitarna. Men det skulle vi kunna fördjupa oss mer om. Men vi har tittat mycket på demokrati och genus. Så således så har vi gjort en översiktlig men ändå i stort sett fördjupad bild om alla kursmålen nu inför den 5 november 2014. Och kursen pågår ju då fram till juni 2015. Därför har ni chans att prova det här om och om igen, va? På olika sätt för att visa och aldrig bli spärrad. Tittar ni då på kursmålen här. Så jag ska ta C då. För att E är ju översiktlig på allting och A är ju då. Då ska man vara nyanserad också. Nyanserad brukar säga det är som regnbågens alla färger. Om man kan se på någonting nyanserat så kan man se från det där perspektivet, det där, det där, det där, det där. Just nu håller jag på att skriva om barnsoldater i Kongo. Min egna kurs jag läser. Och barnsoldater då kan man se på ett väldigt enkelt perspektiv och ett väldigt nyanserat perspektiv. Det enkla perspektivet säger att barnsoldater ska inte existera, punkt. Och därför ska man blockera och spärra alla arméer som använder barnsoldater. Problemet bara med ett sånt perspektiv att då kommer barnsoldater alltid att användas. Men när man nyanserar de barnsoldater då säger man att ja, man måste kanske välja någon regeringsarmé och jobba motverka barnsoldater. Men att det finns över tid tills det man har fått bort och kommer alltid att finnas fenomenet. Då kan man försöka, jag säger inte att jag är nyanserad, men då kan man försöka vara nyanserad. Förstår ni den skillnaden? Översiktligt då gör man bara säga att så här är det och man tänker inte djupare. Och det är okej också om man inte har höga ambitionsnivåer. Men när det gäller organisation och ledarskap då ska man kunna klara och redogöra utförligt för begrepp. Därför har jag tagit med en begreppslista här då. I det här scenarioprovet. Jag har ju Jeopardy-upplägg brukar jag säga. Jag ger svaret, ni ställer frågorna. Och därför har jag gett er alla begrepp här. Som jag vill att ni på ett eller annat sätt ska använda av. Kanske inte allihopa, men de flesta era resonemang. Visa att ni förstår de här begreppen. Jag har även gett er modeller. Alltså tips på modeller här att använda då på slutet. Va? Taylorism, Elton Mayo, Human Relation, Mintzbergs organisationsstruktur. Så här får ni massa begrepp att använda er av. Och kan ni använda er av... En, vad heter det, till exempel kultur. En översiktlig beskrivning av kultur det är att säga att kultur det är någonting man gör för man alltid har gjort det och man tycker det är bra. Någonting. Då har man gjort en översiktlig beskrivning. Utför beskrivning av kultur det är att säga att kultur är någonting som växer fram över tid. Det finns inte bara där utan alla som är med medverkar för att skapa en kultur. Och den kan även förändras om det kommer nya människor i kulturen. Ett nyanserat perspektiv, då säger man att kultur, det finns egentligen inte fullt ut. För det är så många influenser som kommer in och skapar och förändrar en kultur. Och en kultur är bara hur människor har i sina hjärnor, hur de ser på vissa saker. Man tar för givet att det är på ett visst sätt. Alltså olika traditioner, olika ritualer och sådana saker. Och kultur kan förändras. Men det kan förändras i olika riktningar. Olika önskvärda riktningar. Ja. Nej, exakt. Men när ni skriver om det här. Om ni visar att ni har en kulturförståelse. Som är nyanserad. Ja, då får ni ju den checklistan på betygskriteriekursen. Det är så jag menar. Men visar ni att ni har en översiktlig beskrivning. Då hamnar ni ju där också. Det var så jag menar. För... Om ni tittar på betygskriterierna så för att få se, då måste man redogöra utförligt för innebörden av begrepp inom ledarskap och organisation. Och kan man använda begreppen utförligt i det här scenarioprovet, då är man ju där. Eller hur?
då är man där minst då. Det samma sak gäller med teorier och modeller, kunna göra utfördet då. Och sen så för ni resonemang om man kan använda de här teorierna och modellerna eller ej då, på ett bra sätt. Ni pratar utförligt om hur individer och grupper fungerar inom en organiserad verksamhet. Översiktligt är ju bara att säga att så här vill jag ha min verksamhet. Alltså jag vill att de här ska jobba med de här sakerna. Då har man varit översiktlig. Men när man utförligt säger man, jag vill att de här personerna ska jobba med de här sakerna därför att jag tror mig att de är mest lämpade på det här. Då har man varit mer utförlig då. Man pratar det samma sak om kommunikation och konflikthantering och motivationsskapande. Översiktligt om motivation, då kan man säga att ja, motivation bygger på att man gör bra och man får belöning utifrån bra saker. Gör man dåliga saker, då blir man bestraffad och då slutar man att göra dem. Då har man varit översiktlig om motivation. Är man mer utförlig om motivation, så säger man att motivation kan både vara inne i en människa men även utomstående faktorer som trycker på. Det kan både vara så att belöningssystem kan skapa motivation, men om du belönar dem för mycket så kan de bli bekväma också av det. Man har visat att högre lön funkar bara till en viss del, sen funkar det inget mer. Alltså då förväntar man sig mycket vilja mer, va? Då har man börjat prata lite djupare om det. Man är då nästan inne på nyanserat också motivation. Grupptryck kan ju funka motivationsskapande. Då pratar man mer utförligt om det då. Om man vill så, ja, självklart. Men alltså, jag vill inte tvinga, för jag vet, jag har själv skrivit så in i helt, jag har försökt, så många olika papers på den här storleken, så jag vet att ni kan uttrycka det här kärnfullt och bra på den här sidmängden, men jag blockerar ingen att skriva mer. För jag tycker, va? Två. Minst två. Men sen om man har en och en halv sida riktigt bra, det är okej då. Jag vill inte blockera någon och säga att exakt det här ska ni ha eller inte, för det tycker jag illa om, för att jag har varit med om folk som blockerar mina egna texter och säger så här: ja, men då får jag inte uttrycka allt jag vill säga. Det är inget bra, eller? För det är bättre att ha att ni får uttrycka, men det, för den skull ska ni inte liksom slaska på med mycket ord, utan ni ska försöka vara bra i formuleringen då. Ja, okej. Okay. Ni får skriva mycket ni vill egentligen, om ni vill det, om ni tycker det är roligt. Ja. Okej, ni ska även kunna ha utfört de olika ledarskapsformer och vilken betydelse ledarskap har för verksamhet. Översiktligt är att säga att det finns olika ledartyper, typ auktoritär, demokratisk, logiskt. Utfört, då förklarar man vad det här betyder då, mer i detalj då. En auktoritär ledare bygger ju sin modell utifrån rädsla, alltså ledarskap genom rädsla, alltså konsekvenser. Gör som jag säger, annars blir det så här. Det är ju en rädslomodell, då är man auktoritär. Demokratiskt, då låter man ju allas åsikter komma till tals, men man ändå styr flödet av deltagande till önskvärd riktning. Jag såg att du hade någon fundering kanske, nej? Nej, bra. Bra. Är man nyanserad om ledarskap, så pratar man om, ja, men ledarskapet kan ju vara formellt och informellt, och hur viktigt är det då att det formella och informella ledarskapet är en och samma sak, och hur styr man hur är man en duktig ledare på många olika plan, alltså dels prioriteringsförmåga, respekt, lyssna, och olika ledarstilar funkar olika bra för olika typer av organisationer. Då kan man resonera om det i sin organisationsbeskrivelse, att man säger så här: ja, men ja, vi driver en matbutik som organisation. Ledaren i en matbutik kanske måste dels ta tillvara på kundernas intressen, om att känna att det är behagligt i butiken, det är bra priser, det är lätt att hitta, det är vänligt bemötande, det är färska råvaror och så vidare. Hur leder man då personalen för att ta hänsyn till, vet du, kundernas önskemål? Då kan man prata om att ja, om man bara styr personalen att göra så här, då kanske inte personalen kan ta några egna initiativ att ta dialog med kunderna, så att kunderna mår bättre då. Men om man ger för fria tyglar till personalen, så kanske man ger rabatter fast man inte ska, och är alldeles för liksom, ja, och bångstyr där. Ni, alltså, om ni resonerar mer djupt på ledarskapet, då får ni högre betyg då, även här. Några frågor än så länge? Nej, vad bra.
Samma sak gäller ju om organisationsformer. Varför väljer ni att organisera på ett visst sätt? Och även organisationskulturer. Varför uppstår de och organisationskulturens påverkan på ledarskap? Alltså, saker man tar för givet är ju en organisationskultur på olika sätt. Och ja, eleven identifierar och formulerar frågeställningar inom det här. Och eleven använder efter samråd med handledare relevanta metoder för att leda och organisera en verksamhet i bekanta situationer. Nu har ju inte jag låtit er göra det i praktiken, va? Jag skulle ju kunna få leda klassen i olika sammanhang. Men när ni skriver om era organisationer, då gör ni även det här. Är ni med på det? Ni beskriver hur ni skulle ha tänkt göra i alla fall. Och ni bedömer med säkerhet ni egna förmågan situationskrav. Så ni ser att det här kan täcka av de flesta betygskriterierna och få en sorts grundläggande bild. Nu säger inte jag att vi har jobbat med exakt alla djupt här, alltså alla kursmål med ett djup. Men det jag säger är att vi har gjort många med ett ganska stort djup och andra översiktligt. De delarna som vi har gjort översiktligt här, då kan vi komma in på nästa gång då. För att fördjupa oss. Här har ni då beskrivningen och den har inte ändrats någonting från igår. Alltså, du har fått rollen att leda en organisation. Då väljer man själv som elev vad det är för typ av organisation man vill leda. Alltså det kan vara en ideell, human rights aktivister. Det kan vara Rädda Willy organisation eller vad som helst. Det kan vara, vad heter det, kyrkokören, eller det kan vara typ scouterna eller vad som helst. En ideell organisation. Eller en offentlig då. Man leder en skola eller man har ett vårdhem. Eller man har en städfirma inom offentliga. Eller man har en förvaltning eller vad som helst. Privat, klädbutik, mataffär, försäljningsaffär, marknadsföringsbyrå, politiskt parti var någon som var inne på och så vidare. Ni väljer alltså en organisation. Och har ni inte hittat den nu vid det här laget, då kommer jag få hjälpa er nu resterande av lektion efter jag gått igenom det här, så att ni verkligen hittar den. För ni kan starta skriva om det här nu. För deadline är då fredag vecka 47. Ni kan starta idag om ni vill. Ni har valfri organisationsmål på den här då och valfritt antal deltagare. Jag föreslår att ni håller er till upp till 20 personer. Ni kan ju ha, alltså det, om ni vill skriva om 10 000 personer i organisationen, känner att ni kan hantera det, ja men fine då, gör det. Jag vill inte spärra, men håll er till någonting ni känner att ni klarar av i resonemanget. Ja. Du ska föra strategiska, taktiska och operativa resonemang. Strategiska resonemang, det är mål på lång sikt. Taktiska är på årsikt och operativa är varje dag. Omfattning 2-6 sidor. Och som sagt, vill ni skriva 20 får ni göra det, men ni kan uttrycka är väldigt kärnfullt på 6 sidor. Och skulle ni ha skrivit en och en halv sida som är okej, ja, och då är det okej också. Det här är ett riktvärde det. Som jag vet att, så att ni inte känner att ni måste skriva en massa sidor, för less is more, va? Det är inte så att för att ni har skrivit mycket så kommer ni inte få ett bra betyg. Alltså det beror på hur, vad ni resonerar om. Och då har jag skrivit vad du ska göra och tänka på. Att du ska formulera en vision, mission och operativa riktlinjer för din organisation. En strategi ska du prata om, taktik och hur du ska formulera en målsättning. Du ska prata om vad du har för typ av ledarstil och hur du ska behålla den informella och formella rollen. Så resonera om också när din roll som ledare hotas, när någon försöker vara en informell ledare där. Hur gör du för att ha en bra ledarstil i din organisation? Du ska resonera om hur du fördelar arbetet, alltså ansvarsdelning, arbetsdelning, arbetsbeskrivning, differentiering, integrering. Differentiering är ju när du särskiljer uppdrag från varandra. Att man specialiserar sig, ni tänker löpande band. En monterar stolar och en monterar lysen på bil. Men båda monterar på bilen. Det är integreringen. När de enskilda uppdragen kommer sams. På samma sätt som till exempel i en klädbutik. Vissa kanske ansvarar för inköp, medan andra ansvarar för försäljning. Men båda de uppdragen måste leda till en syn på hur stor efterfrågan är för kläder, till exempel. I det här sammanhanget ska vi prata om ålder, erfarenhet, utbildning, kön, bakgrund och så vidare. Och resonera om synergieffekter, alltså att 1 + 1 blir 3.
När man får människor som är duktiga tillsammans så kan man få mer effekt än vad de var för sig har gjort själva då. Alltså kreativa människor ihop kan ju skapa ett större värde än vad de gjorde tillsammans. Eller en väldigt kreativ människa, en väldigt strukturerad människa kan tillsammans skapa ett högre värde än var för sig. Och att den kreativa kommer med idéer, den strukturerade styr upp dem då. Du ska prata om resursfördelning. Alltså hur du fördelar resurser i organisationen. Hur du undviker att folk inte jobbar mot målet. Utan undviker att det man kallar för suboptimering. Att människor är i sina egna små grupper och inte jobbar efter målet. Hur ska man undvika det? Ska ni beskriva om. Hur ska du kommunicera i din organisation? Ska du prata om. Så att alla mål och att man jobbar systematiskt mot målen. Hur ska man resonera om när fel i kommunikationen uppstår? Oftast är det det som organisationer brister på. Alltså alla kanske har bästa intentionerna. Alltså alla vill så bra som möjligt men man har inte rätt kommunikation. Ska resonera om miljö. Hur får man bra miljöprofil? Och som vi pratade om igår, resonera om hur man kan undvika diskriminering. Ja. Här är dina begrepp du kan använda då. Visa förtrogenhet med. Och här är modellerna. Då är det så här, så många frågar. Skriv i jag-form. Och ni får ha vilka stycken ni vill. Förslagsvis så kan ni göra ett litet stycke per fråga här. Eller hur? Vision. Kan ni börja med. Vision och mål. Kan vara en rubrik. En rubrik kan vara ledarfilosofi. En rubrik kan vara ansvarsfördelning. Till exempel. Men ni får välja det själv. Men ni kan göra rubriker utifrån de här sakerna. En kan vara till exempel resursfördelning. Kommunikation kan vara en rubrik. Diskriminering, makt. Ja. Men ni väljer själv hur ni strukturerar upp er text. För ni ska känna att ni ska kunna visa för mig vad ni har lärt er om vad det gäller att organisera människor mot ett mål. Det är det jag vill. Jag vill tränga in era hjärnor och se vad ni har lärt er om det här. Men jag kan inte göra det, för jag kan liksom inte utifrån blotta blicken av vad jag ser så kan jag inte veta vad ni tänker när ni håller på. Yes. Och även då rättsamlektionen också då, om ni önskar det. För rättsamlektionen, för då kommer jag starta med det fallet som går lite omlott va. Så ni, men det kommer vara kanske lite mindre. Så ni, klart ni kommer ha det. Och mitiden om ni så önskar då. Fler frågor? Okej, vad bra. Då kommer jag göra så. Nu kommer jag hjälpa de som ännu inte har hittat någon att skriva om. Kommer jag hjälpa att hitta någon att skriva om. Och sen så, ni andra, ni kan börja skriva. För det finns inga hinder om det. Ja. Ja. Och du har hjälpt sen. Ja, okej. Är det några fler frågor om innehållet, vad ni ska göra såklart nu? Är det såklart? Solen lyser, det är såklart. Bra. Jo. Jaha. Can you